I den här uppgiften så ska beräkna temperaturändringen, det vill säga sluttemperatur minus starttemperaturen. Och i A-uppgiften så vet jag då att sluttemperaturen är plus 23 grader Celsius och starttemperaturen är plus 17, så blir det alltså 23 minus 17 som är då lika med 6 grader Celsius. Så temperaturändringen är en ökning med 6 grader Celsius. I B så är sluttemperaturen minus 3 och starttemperaturen är 9. Så det blir minus 3 minus 9 som är minus 12 grader Celsius. Så temperaturändringen i B är minus 12 grader Celsius. I C så har jag sluttemperatur som 4 grader Celsius. Och starttemperaturen har jag till minus 11. Så slut är 4 och start är minus 11. Och då får jag 4 minus minus är plus. Så det blir 15 grader Celsius i temperaturändring. Och i D-uppgiften, skriver jag den här borta, så har jag sluttemperatur minus 13. Minus starttemperatur som är minus 4. Minus 13 minus minus blir plus 4. Minus 13 plus 4, det är minus 9 grader Celsius. Så temperaturändringen i det är minus 9 grader Celsius.